God morgon, god morgon. Är frukosten klar? Ja, inte riktigt hörru du. Jag tycker faktiskt att det är lite orättvist att det är jag som ska gå upp först varje morgon och laga frukost. Jag tycker gott du kunde gå upp någon morgon också. Det kan jag väl göra. Va? När då? Ja, någon gång som du sa. Nej, det ska, nej. Det där duger inte, alltså det måste ju vara en överenskommelse som är riktig. Jag har ett förslag. Du lagar frukost varannan dag. Ja, det kan jag väl göra. Är säkert? Ja, men visst. Det hörde väl jag sa, då kan jag väl göra det, sa jag. Det var ju en vild chansning. Menar du det? Ja, tackar för det. Ja, men du är en kompis, Benke. Du överraskar mig verkligen. Ja, jag vill ligga och snacka om. Jo, men jag tycker det är fint. Men då börjar du imorgon då. Men vad då? Och laga frukost. Imorgon? Då kan det ju inte vara min tur. Det måste väl vara. Nej, men inte enligt ditt förslag. Jo, men om jag gick upp nu och lagar frukost idag, så måste det vara din tur imorgon om du ska ta varannan dag. Ja, men då har du ju missförstått mig helt här. Alltså, jag menar ju att jag tar varannan dag. Alltså annan dag jul, annan dag påsk och annan dag pingst. Ja, det borde jag ha förstått. Glöm det. Skicka mig filen istället. Sure. Ska det vara lätt fil eller lång fil? Ja, hörru du, jag tror att jag tar vanlig. Gärna det. Du, laddar du kassettradion och så sätt på en för alla, är du snäll. Okej. Nej, men vad är det där för musik? Ja, låt som franska. Fram? Men jag har ju rockmusik på band. Ja, men du har ju stoppat för alla här i kassettradion. Ja, men vad är det? Vad har du gjort av kassetten då? Nej, i brödrosten. Benke, det är ju förstört. Här ser ju bara lite bränt runt kanterna. Titta här, det är det bästa jag vet. Ena sidan tänder lite. Ja, jag vet. Andra sidan I love you tänder. Min älsklingslåt. Smaka godis, fall lite ketchup på sena på det här så är det ju toppen. Du Bengt, om jag skulle ge dig kanariefåglar födelsedagspresent, vad skulle du säga då? Då skulle jag få Pippi. Kanske är jag både ting och dong, men jag kan ej tåla någon sång. Samma sång gång på gång, dagen lång. Men du, då vet jag vad du ska göra. Det är enkelt, du bara gör så här. Skalle, den fylls av en och samma ton. Men du, jag har receptet. Du gör som så, men lyssna då. Det kvittrar och splittrar min koncentration. Hör ju så, går de på, jag står ej ut. Och min kropp, stopp, jag är helt slut. Enkelt sett, låt i ditt öra en öronpropp så blir det stopp. Hjälp, vilka drömmar, mardrömmar varje natt. Ja, men du vet, öronproppar, det är rätt schysst, då blir det tyst. Det kvittrar och piper, jag får fnatt. Fnatt kan du ej få, det har jag haft min vän sen länge sen. Just den här, om igen, samma konsert. Thank you.
se här, vad har vi äggen? De är inte där och de är inte där. Ja, men vad är det här nu då? Bengt! Bengt! Herrn Gallskrek? Ja, han gjorde det. Är det du som har målarfärg inne i kylskåpen? Jep, jag gillar nämligen kalla färger. Vadå kalla färger? Ja, rött till exempel. Rött? Men rött är väl inte en kall färg, det kallar man ju för en varm färg. Mm, ja, det är därför som jag har en i kylskåpet. Jaha, vad är det för att du har tänkt måla rött nu då? Ja, ingenting. Ingenting? Nej, man kan ju inte måla med en färg som har stått i kylskåpet, det blir så seg. Därför så har jag tänkt att måla blått. Va? Har du blå färg i kylskåpet också? Nej, blått är ju en kall färg. Så den hade jag i skåpet ovanför kylskåpet där det var varmt. Ja, just det, ska vi öppna här. Nu ska vi se här. Vad tusan nu, det blir ju gult. Ja, men du, då måste den ha blivit för varm. Du vet, gult är ju en varm färg. Ja, kanske det. Ja, men du, då ställer jag bara in den i kylskåpet ett tag. Ja, men då blir den väl för trög att måla med den där också. Nej, det spelar ingen roll, jag ska inte måla gult. Jag ska måla blått. Ja, det är ju snurrigt. Det är helt snurrigt. Du, men bland alla målarburkar i det här kylskåpet, finns det inga ägg här hemma? Va? Finns det inga ägg? Jo, vi har två stycken. Ligger på nedersta hyllan. Alltså, ja, då ska jag se. Ja, hej. Ja, bra. Tack så bra. Men det ena är kokt. Är det ena kokt? Mm. Ja, men du är smart. Lägg ett kokt ägg bredvid ett okokt. Hur ska jag kunna veta vilket som är vilket? Tänk om jag kokar här som är kokt. Det blir alldeles grönt. Det blir förgiftat. Jag måste kasta bort det. Du får väl testa. Jaha, ska jag fråga då? Gör ett experiment. Snurra ägget på bordet. Alltså ett okokt ägg, vet du, det snurrar ojämnt för gulan skvalpa. Jaha, och ett kokt, det snurrar jämnt då? Exakt. Ja, men du, om ett kokt ägg snurrar jämnt, hur ska man få stopp på det då? Mycket vitsigt. Prova det. Ja, vänta, ska det. Ja, det snurrar ojämnt. Mm. Det ska vara okokt då. Ja. Ja, det snurrar jämnt. Ja, men det funkar ju. Men självklart. Ja, men du, ska jag visa dig en grej? Vadå? Ett äggstrandnummer. Ja. Får se då. Jo, om du tar ett okokt ägg, så här mellan tummen och pekfingret, då kan du klämma till allt vad du vill utan att det går sönder. Är det alldeles säkert? Det är bergsäkert. Prova en gång. Här, så här. Ska jag hålla så här då? Ja, du ska hålla tummen och pekfingret sådär. Ja. Ja, och så tar du i varsin ände på ägget. Ja, och så tar du i nu. Jaha, ja, men tokigt. Ta i med en så här, då går det väl sönder. Nej, lita på mig nu och gör det här ordentligt. Satsa nu, tryck. Kom igen. Ja, har du sagt det så? Ja. Går inte att trycka sönder, va? Vad kallar du det här då? Ja, det där kallar jag för gulan. Och det där på byxorna där, det är vita. Och så lite skal. Och titta, det är lite gult på tröjan där också. En varm färg. Kan man kanske få be om en mycket bra förklaring? Annars ligger hen fantastiskt illa till, ska jag säga. Det måste ha blivit en spricka i skalet. Jag är hemskt ledsen. Excuse me. Hur gjorde du när du bestämde dig för vem du skulle gifta dig med en gång i tiden? Ja, men du vet, Staffan, det var ganska enkelt. På min tid, förstår du, så fanns det en kille som hette Are Värland. Han var sån här kruska kille, alltså han gillade morötter och grönsaker och annat gräs, vet du. Ja. Och jag gillade hans idé, alltså. Så jag var en sån där kruska värlandist, vet du, så för mig var valet ganska enkelt. Men vad hade det med ditt val av fru att göra? Ja, men du vet att man sökte ju en då som var likadan. Här kommer jag så väldigt glad. Och glädje är en skön sak. Nu mår jag bra varenda dag. Sen jag begynt med grönsak. Min form är fin som en kanin. Jag käkar gräs och klöver. Det ger mig blod och kraft och mod. Och allt vad jag behöver. Jag mår gott, jag mår flott. Och jag trivs av fulla mot väster. Jag är kruska välandist, dist, dist. Lök och morots fanatist, tist, tist. Ja, till biffstek säger nej, nej, nej. Timotej, tej, tej, det passar mig, mig, mig. För ser jag är grönsaks, det är tist, tist, tist. Därför
ej är optimist, mist, mist. Ja, livet det ter sig aldrig trist, trist, trist. Var en kruska värlandist. I mina nerver var jag sjuk, med det där i mina händer. Jag lossa hår i min peruk och med några lamla tänder. Men sen jag har välan blivit frälst, jag aldrig mera skakar. Jag är så frisk och tufft som helst och växer så det knakar. Ja, jag är viglig som en ål, men ändå full av blingstål. För jag är kruska viking, jag. Full av manliga behag, hag. Och nya tänder jag får. Mitt hår, det trivs av hår och trivs av hår. För ser du, jag slaskar hela dagen. Kottar utav fur och gran. Och trädens blommor bär och blan. För jag är kruska in det. När jag åt kött, jag minns att kvinns jag aldrig kunde fånga. Men nu så lätt är kvinna minns det, jag ångar så många. Men nu bland kvinnor vandrar jag i valet och i kvalet. Jag väntar tills att jag en dag får tag på idealet. Men hur ska hon då se ut som ska bli min brud till slut? Jag ser ett vitt i kolhuvudet, hon ska. En potatisnäsa, ha. Och blomkålsöron ska det va. Det tycker jag är så bra. Och hon ska aldrig någonsin ta en krök. Och aldrig lukta tobaks rök. Men hennes puss ska smaka lök. Ska vi göra ett försök? För om hennes hår har morotsfärg och hon har äppelkinder. Jag river hus, jag bryter berg, jag krossar alla hinder. För att få henne inuti det sköna gifta skrået. Sen i ett kärnhus lever vi i grön och lycklig råhet. Ja, hon och jag, varje dag lyda skall herr Välans lag. Så söta, rara, lilla tjack. Vill du bli min palsternack, knack. På vårt stamträd växer upp. Mången njapp under årens lopp. Och vår diet, den ska vara väldigt sträng. Ja, vi ska beta på en äng. I en blomster säng. Ska vårat kruska gäng. Du, Staffan? Så jag inte håller på att koncentrera mig. Jaha, ja, jag tänker bara fråga om du vill ha en tia. Ja, men jag håller ju på att stapla en krok. Vad sa du att du skulle få, sa du? Ja, jag sa inte att du skulle få, jag frågade vad du ville ha. Jag ville ha vadå? En tia. Ha en tia? Ja, men självklart, hur så? Då erbjuder jag dig chansen att få en tia utav mig. Ah, det är nog lurt med det här. Vad ska jag göra istället då? Ska jag ge dig två tior? Allt jag kräver utav dig, förstår du, är lite snabbhet. Lite snabbhet, ja, det är inget problem. Säg bara vad ska jag göra du. Jo, när jag håller tian så här hängande rakt, vet du, så ska du hålla tummen och pekfinger på varsin sida om tian. Och när jag släpper den så ska du försöka nypa till om tian. Och klarar du den, då klarar är sedeln din. Du det? Jag uppfattar frågan. Lätt som en plätt, Bänkeborg, kom igen. Är du beredd då? Släpp tian, den är som min. Miss. Vänta nu, du, jag var inte beredd, du sa inte till den. Ja, men det är ju inte meningen heller, alltså. Här gäller bara att reagera snabbt. Jag var inte riktigt införstådd med reglerna, va? Så att, jag inte göra mig själv rättvisa. Är du beredd? Vänta nu, så att, just det. Beredd. Okej, okay, ja, kom igen. Ja. Jämors. Nej, det är Staffan. Miss igen. Det klarar du inte. Ja, men du, vill du ha 20 spänn av mig? Du kanske ska släppa 2 tior du då? Nej. Ser du min stapel med 1 kronor? Ja, men det är klart jag ser den. Det är 20 kronor. Ja. Du, nu tänker jag, med den här tunna linjalen, slå 1 krona sänder du den här stapeln. Mot dig. För varje krona du kan fånga, får du den. Det är helt knäppt. Alltså, hur hade du tänkt att hitta av 1 krona i sänder med den där? Alltså, antingen så välter du i hela stapeln, eller så missar du. Vi får väl se. Ställer du upp? Ja, slå du. Mm. Jag törst att lova dig 1 spänn för varje krona som du lyckas hitta av den där stapeln. Ja. Då börjar jag. Lycka till. Ja, tack detsamma du. Ja. Kom igen då. Där.
Inte en spänn, Benke. Ja, men det är ju, du fuskar ju. Fuskar jag? Hur då? Ja, men alltså, du slog ju en krona nerifrån och det sa du ju inte att du skulle göra. Jag sa att jag skulle slå dem en och en. Och då var jag lite smart att utnyttja trögheten. Vem står? Min menar du kanske? Nej, men den som finns i den här stapeln. Genom att jag slår på den understa så utnyttjar den kraft som finns i stapeln som man kan kalla för tröghet. Jaha, då förstår jag. Alltså, det är som en kraft som håller stapeln kvar, menar du? Ja, det kan man säga. Du, då kan jag ett ännu bättre trick. Ser du tekopparna? Mm. Ser du brödfatet? Mm. Ser du sockerskån? Mm. Frukskån? Blomvasen? Mm, mm, mm. Ser du duken som ligger under allt? Ja! Lätt, som vi säger i Norrland. Borta, utan att lyfta en pryl. Fantastiskt. Och kopparna sitter inte fast. Men att det var så snabbt. Du, vänta, får jag prova. Ja. Lägg tillbaka duken, jag håller upp kopparna här. Ja, just det. Vänta, jag kan hålla i brödfatet också. Ja, så. Ja, så. Ja, sträck ut den ordentligt. Ja, ja, det är bra. Så, sätter jag ut det. Så, stor brödfat där. Ja, det spelar ingen roll. Ja, ser du tekopparna? Ja, det där kan du hoppa över. Alltså. Ser du brödfat? Du, dra till i duken istället. Alle! Staffan, ser du tekopparna? Ja, där och där och där. Och där och där och där. Och där och där. Du, jag tycker vi är lite för sega. Hur menar du då, sega? Ja, det händer ju inget. Det är ju bara dötrist. Du menar att vi skulle liksom varva upp lite grann? Hitta på något kul, något svängigt. Okej. A one, a two, a one, two, three, four. Om ni gillar sving och sväng, kom då med ut i vårat gäng. Digga digga du, digga du du. Digga digga du, digga du. Ja, det svänger friskt och skönt. Sprida mot det inte lönt. Digga digga du, digga du du. Digga digga du, digga du. Nu så kanske att ni börjar känna hur vi har det när det svänger till här hemma. När vi står på första bron och stamtappar takten med gummiskon så sjunger diggadu, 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 Du Bengt, om du fyller två glas vatten. Varför just jag? Varför kan du inte be någon annan någon gång? Ja, men jag sa ju om, sa jag. Om vad då? Ja, om du fyller två glas vatten. Ser du? Nu sa du igen. Ja, men hör färdigt då. Om jag fyller två glas vatten istället då. Ja, just det. Ja, och så ställer jag det ena glaset upp och ner ovanpå det andra. Ja. Hur ska jag då kunna få ut vattnet ur det där övre glaset utan att röra vid något av glasen? Ja, det är dumt. Om jag ställer ett glas med vatten upp och ner, då rinner ju vatten ut och då är den här frågan löst. Nästa fråga. Man kan faktiskt fylla glasen under vatten, till exempel i diskon eller i badkaret. Eller jag kan göra det här i skurhinken som fungerar. Sätter jag, fyller glasen under vatten här och så sätter jag ihop dem under vatten och håller upp och ner när jag tar upp sådär, va? Ja, jag vet, jag testar bara. Ja, men okej, själva frågan då. Mm. Hur ska jag få ut vattnet nu ur det här övre glaset utan att röra vid något av glasen? Mm? Utan att röra glaserna? Mm. Ja, det kan jag svara på direkt. Ja. Men det går inte. Går inte? Nej, såvida inte glaserna läcker på något vis då. Så. Det går visst. Så gör det det. Mm. Ja, men skulle du vilja vara så vänlig och snäll och visa mig det då? Gärna det. Du, titta, jag tar två sugrör. Och suger ut vatten? Nix, jag blåser runt kanten mellan glasen så här.
Och titta, ah, men du, vad stänken är ju otroligt. Du, får pappa prova det? Du, får prova? Ja. Hur är hela friden går det till? Gör man så här? Elementärt, min kära våtsom. Ja, våtsom tusan faktiskt. Du, man ska nog ställa glasna på någonting innan man gör det här tricket. Och så slipper man ju få allt vatten på bordet här, ja, söla. Och så. Häng inte upp det på det nu. Alltså, när du blåser runt den här kanten mellan glasen, ja, då sänker du lufttrycket här runt den här kanten. Det är för att jag blåser bort luft. Just precis. Och då kan ett högre tryck inne i glaset trycka ut vattnet just här i skarven. Ja, därför att trycket är lägre på utsidan. Men fiffigt, Staffan, det här ska jag komma ihåg. Mm. Men du, kolla här då, ska du få se. Ska du hitta på nu då? Jo, jag tar ett glas som är fullt med vatten. Ja, men ta det som står under då. Det är ju fullt ända upp till kanten. Ja, en bra idé. Då lyfter jag bort det här. Så. Oj, det var jättefullt. Jag får ta bort det. Så. Ja, och så tar jag ett vanligt papper. Ja, jag ser det, ja. Ja, och så tar jag och klipper till en... Vad då klipper? Jag klipper pappret då lite större än själva glaset är. Varför det då? Så. Jag ska få se nu. Så där. Nu. Ska du trycka? Och så lägger jag pappret över glaset så här. Ja. Ser du? Ja, jag ser det. Ja. Håller handen emot pappret så här. Ja, och så vänder jag. Nej, men vänd inte upp. Titta, upp och ner. Håll upp och ner. Och så tar jag bort handen. Men, har du sett på 17? Pappret sitter ju kvar. Och varför det, tror du? Ja, vi klibbar väl fast på något vis. Det är inte alls. Luftens tryck på det här pappret utifrån är större än trycket av vatten och luft inifrån. Ja, men... Det är därför pappret sitter kvar. Aha. Du, får låna den här hinken. Ja. Jag kom på en sak, förstår du. Du vet att jag tänkte vända den här hinken med vatten upp och ner utan att spilla en droppe. Får jag be publiken iaktta största möjliga tystnad under akten. Musik! Oh hej, oh hej, oh hej. Tre gånger, va? Du hade den väl inte upp och ner? Ja, men alltså, om du snurrar en hink som jag nu gjorde, så måste den ju en gång per varv vara upp och ner, eller hur? Ja, visserligen, men då är det ingen konst. Staffan, det här är ett nummer som kräver en fruktansvärd koncentration. Det där är ett nummer som är en baggis. Ska jag göra om det? Ja, gör det. Ska jag göra det? Ja, gör det du. Jag tar hinken. Släpp då. Ja. Och så musik. Okej. Hej! Du, Staffan! Du kan ju inte stanna med hinken upp och ner. Du måste ju koncentrera dig, sa jag ju. Vill du ha en handduk? Allt. Ja, det ser blöt ut.